Hej guys, jag har blivit svullen, har ni sett. Fast det var en som svullde mig och det där är han. Sina hindren, det där är han. Och sen blev jag svullen. Jag svullade för 5 minuter, en 10 minuter. Jag vet inte hur länge. Fast det igenstämde som morgon. Började komma hit. Och sen skyndade vi allt det. Att jag trodde att det var när jag som hade jag tur inte dog. Fast det liksom bättre liksom bla bla. Ja, liksom förstår jag att jag ska säga mer. Så det ses vi så här, Sabina, Lollo, Marcus, jag vet inte hur hon heter. Fast de har gått till mig. Hejdå!